It's amazing. See what you can do in just one single hour. The winner of the World Rap Masters 2024, Bilal! För mig det är jättestor grej. Det är här fram alla mina familj, kompisar, bästa kompisar, mina chef. För mig det är viktigt att visa den. Det är jättenöjd och glad.